Av namnet att döma kommer resan ske år 2020. Ja. Vad kommer hända? Denna gången vi seglar in nu så seglar vi in själva. Möttes då utav 70 israeliska båtar som mötte oss på vägen ut. Och de hade blomster, de slängde blomsterblad in och gjorde en röd matta inför oss. Så det var ju oerhört festligt. Men det som vi upplevde på förra resan, det var just det här att bland alla de som seglade med oss så har de då skapat sig egna kontakter i Israel och mycket vänskap. Vilket jag tror är en stor nyckel till en förändrad relation mellan Israel och Sverige. Och den här gången så har vi tänkt att vi ska då få kristna människor och människor överhuvudtaget som älskar den här syftet med resan. Att segla med från Cypern och över till Israel. Hyra båtar. En del har ju båtar i Medelhavet. Att få människor att segla med helt enkelt. Och att vi då ska ha blandade besättningar med hälften israeler och hälften svenskar ombord. För att skapa vänskap. För när man sen ger sig iväg till Israel och hälsar på. Så möter man inte bara de här allmänna resorna. Utan man åker dit för att möta vänner helt enkelt. Och jag vet att flera stycken redan nu då har upplevt det efter första resan. Men nu vill vi då multiplicera det och göra en stor gruppresa i den bemärkelsen att israeler och svenskar seglar tillsammans, skapar vänskap. Jag önskar er all lycka till. Ja, men tack så jättemycket. Och jag säger till dig som är seglare eller som är intresserad av att segla. Häng med på det här tåget, för vi kommer vara massor av folk för att skapa goda relationer.